God morgon. Det låter inte så taggad. Nej, jag är inte det. Okej, tjena allesammans. God morgon. Vad ska vi göra för någonting idag då? Han tvingar mig att gå in i skogen. Ja, han fattar ju inte varför. Men jag sa att det är en bra video idé att vi ska gå ut i skogen och leta efter en skatt. Jag tror det kommer bli skitkul. Vi kommer ju förmodligen inte hitta någonting, men... Och varför vrider du på... Men alltså, hallå. Var det kul eller? Jag har helt nästan glömt bort att jag har ju en merch som ni ser här. Och det var typ skitlänge sedan jag nämnde det i en video. Så att om det är någon som vill köpa så finns länken högst upp i beskrivningen. Eller näst högst upp. Och jag vill tacka så jättemycket för typ 3 videos sen eller någonting, så sa jag att alla skulle gå in och följa min Instagram. Och jag har typ nu fått 600-700 nya följare. Så om ni kollar på den här videon och inte följer mig på Instagram, jag behöver verkligen följa det där, så snälla gör det. Det skulle betyda så mycket. Jeppe IT på Instagram och prenumerera om ni är nya. Jag tror att när den här videon, eller tror, jag vet att när den här videon släpps så har vi 50 000 prenumeranter. Men just nu när vi spelar in så har vi inte det. Så när vi har 50 000 prenumeranter och spelar in, då kommer vi tacka så mycket för det. Men det kan inte göra än, för vi har ju inte 50 000 nu. Hur många tummar upp ska vi nå? Säg det. Säg det. 3 000. Vad sa du? 3 000. 3 000? 3 000. Mer? Nej, okej. 3 000. 3 000. 3 000. Tumma upp. Om vi når 3000 så kommer jag hänga han i ett av träden där borta. Jag skojar bara, det kommer jag inte göra. Men tumma upp till 3000 ändå. Nu ska vi skärpa oss och gå in i skogen, okej? Är du beredd på det? Mm-hmm. Innan vi kör igång, kan alla ta och kommentera en speciell sak i den här videon så vi blir jätteglada. Kan alla ta och kommentera? Vilken stol. Vilken stol? Kan alla kommentera? Nej. Vilken stol? Nu kör vi! Let's go! Hallå, har du med din telefon? Ja. Jag har inte med min. Fan, ta mig. Ja, men kan du springa och hämta den då? Den är i mitt rum. Okej. Jag går och letar så länge. Eller, nej, jag chillar här uppe vid bordet igen så länge. Kom upp hit. Som ni har sett på titeln och på thumbnailen så ska ju vi hitta en skatt, eller vad man ska säga. Det här kommer då vara ett prank på Oscar, för jag gör aldrig pranks och pranks är kul. Så det jag ska göra då, det är ju just att jag ska ha en skattkista eller så här, ja men typ skattkista. Vi säger det, fast jag kommer ha en låda. Okej, den här lådan där jag har lagt ner lite saker i. Jag har lådan här inne. Jag har lagt in den här inne. Och i den lådan så kommer jag lägga ner saker. Jag kommer lägga ner en väldigt värdefull sak och sen en sak som kommer få han att tro att det inte är jag som har lagt ner det värdefulla. Alltså, det är svårt att förklara, men jag kommer lägga den i typ ett träd i skogen eller någonting, under ett träd. Så ska jag försöka leda han dit och så ska han märka det. Jag ska försöka få han att se den där lådan och sen skaka den, känna att det är någonting, så ska han öppna och så får han se vad det är. Och det jag har lagt ner i den här, det är ett äkta silverhalsband som är värt väldigt mycket. Och sen så har jag även lagt ner en snus, eftersom att han vet ju om att jag inte snusar och han vet om att de i min familj inte snusar. Då kommer han inte tro att det är min, förstår ni? Men sjukt kul att dra ut i skogen och filma. Så jag tycker vi kör igång. Jag ska sticka till skogen nu snabbt innan han kommer tillbaka, som han gör typ vilken sekund som helst. Jag tror jag tar och gör det faktiskt precis här då. Något träd där, lägger den under. Okej, jag tar och lämnar den här lådan under, nu ska vi se. Vart ska vi lägga den? Ska vi lägga den här under? Jag kan lägga in den här inne. Det där blir skitbra. Då ser man inte jättetydligt, men man kommer ändå se den sen när vi går tillbaka och han går förbi den här. Så tumma upp för det här. Jag tror att det här kommer bli skitbra. Jag tror verkligen att det här kommer bli bra. Så jag ska bara sätta mig nu. Och sen så chillar jag här och väntar på att han kommer. Det tog ett tag det. Sket du också eller? Okej, ska vi gå då? Ska vi gå och leta efter skatt? Sen så går vi och äter. Ja, jag är också hungrig. Då gör vi så. Vad börjar vi? Jag tycker att vi börjar... Vi går ner här. Och så går vi runt, vi går in i skogen och sen så går vi upp här och går tillbaka eller någonting. Okej. Men om ni inte har köpt en sån här tröja så tycker jag att ni ska göra det.
De har gått ner i pris med 100 kronor, så köp nu på mymerch.se. Alltså det är på riktigt, det är typ 25 grader ute och sol. Och jag går runt i den här bara för att jag ska visa er att jag har en sån. Under har jag inte ett skit. Kolla inte. Då kör vi då. Ska vi gå in i skogen? Nej, vi gör så här. Vi går hela vägen hit ner. Kommer du ihåg när vi gjorde ett intro här till en gammal video för typ 2 år? Roll it! Hej och välkomna till en ny video på Jeppe Gamings kanal! Men hallå, jag trodde det där var en säl först. Det var bara typ jord. Här stod vi. Jag zoomade in här. Och du stod här borta. Ah, jag kan inte titta. Aj. Solen är skitstark. Vi kommer typ hitta en sten och så kommer vi ha... Du sätter guld över hela stenen så bara... Hitta guld! Nej, men jag säger det återigen. Tack så jättemycket för supporten på... Men jävla fluket! Snart tar jag över kameran, men inte riktigt än. För nu går vi in. Kom hit. Nu sätter vi på lite spännande skattjaktmusik. Nej. Alltså jag, fy. Det här är det värsta jag vet. Det är det äckligaste jag vet. Det är alltså en myrstack. Och det är bara krylla. Alltså det rör sig. Kolla på det här. Alltså ser ni det där? Över hela, alltså nej, jag får panik. Tror du vi hittar någon skatt? Nej. Varför inte? För att det är världens dåligaste idé. Nej, men det är kul. Det är kul att filma i skogen liksom, det är fett nice. Gå upp för de här stenarna bara, försök. Hur går det? Konstigt. Det går konstigt, okej. Det är massor myggor som jagar oss, vi vill bara härifrån. Men inte utan vår skatt. Skattkarta tänkte jag säga, skattjakt, eller nej. Skattkista, vad gör du? Går du? Han springer för livet. För att det är massor med mygg och hjälp, jag känner också. De håller på och äter oss alltså. Men jag vill ju träffa på en älg här uppe i skogen. Ska vi dra? Ska vi dra? Ja, jag har fan 50 000. Inte nu. 50 000. Det är lika många prenumeranter som jag har. Nej. Som jag har, så många mygg. Ja, men när den här videon har släppt så har jag nog det. Det är så många mygg han har på sig, säger han. Hittar du någon skattkista här, eller? Nej. Eller någon låda eller någonting? Nej. Ja, jo, vi hittar en sten där. Oj Jesper, vi hittar en sten! Och det är så blött i vattnet för att det regnade förut. Blött i vattnet. Så är det? Ja. Nej, det gjorde jag inte. Jo, vi kollar sen. Du sa blött i vattnet. Nej, och det är så blött i vattnet. Ja, vi går tillbaka upp till stugan då, så vi går här igenom. Gå lite vänster upp. Den vägen är snabbast. Fortsätt gå bara framåt lite så kommer vi snart till stugan igen. Vad sa du? Jag har hittat en låda. Vad är det där? Hittar du en låda? Är det någon som har kastat ut den här genom fönstret? Ja, men det måste vara... Oj, vad det skakar i. Det måste nog vara människan som bor i det där huset som har lagt den här. Eftersom här bor ingen. Är det något i? Ja, det är skakande, det är någonting i. Men ej, vad sjukt. Nej. Fan, vem har lagt en låda här ute och förstört? Ja, men förstört. Bring that ass back like a boom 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 boom. Visa vad det är för någonting. Det är en låda med tejp. Jag tror inte att det är någonting. Jag tror inte att det är något. Jag tror bara det är lite skräp i. Okej, öppna den nu. Jag vill se vad det är för någonting. Ej, vad är det här? Det finns ju också snus. Det finns bara två saker. Helt tomt. Snus och det här, vad är det här? Amor. Ja, då vet jag i alla fall att personen som bor där borta snusar. Åh fy, det är snus. Vad är det där för något? Ej. Amor, det är väl ett känt märke, va? Vad är det här? Ej, what? Jag är inte kristen, men ändå. Vad är det för något? Det är ett kors med silver halsband. Hallå, det där är ju äkta silver. Det där är äkta silver. Han kastar ut ett kors. Ska vi lämna tillbaka till honom? Om du vill. Hur ska vi göra? Nu, vi kan väl behålla det.
Ska vi bolla? Jag kommer hitta på mig det här. Ska du ta på dig det? Jag tror min farmor gillar det. Jag är fortfarande förvånad att det faktiskt var någonting i skogen. Ja, men det var ju den där gubben antar jag. Ja, men ändå. Att vi hittade den här saken. Ja, du känner inte igen den så här från att någon annan har haft den på sig kanske? Nej. Är det inte? Nej. Ja. Jag har gjort någonting med det här. Jag kan ju ha gjort i ordning den här lådan när du var borta förut. Och hämtat lådan och lagt borta där. Borta var? Alltså när du hämtade min mobil. Ja, då hade tur. Då hade jag redan gjort i ordning det här och lagt den inne i stugan här. Och gått och lagt den där. Jag behåller snuset. Du behåller snuset. Gjorde du det? Va? Nej, jag har den i handen. Jag trodde du gjorde det på riktigt. Och fy vad det luktar, usch vad det luktar. Men du blev prankad, du blev ägd. Du trodde på att det var grannens grejer. Ja, men vad fan ska jag ha lagt ut en låda annars? Ja, jag vet inte, men det gick ju bra. Det där var sjukt kul. Och fett nice. Köp inte sånt där barn. Och sånt där kan ni köpa för det är bra. Och du slog precis på den för du blev arg. Nej, jag är inte arg. Du är inte arg? Nej, jag är inte arg. Vad bra då. Så det är lugnt alltså att jag gjorde det här. Nej, men jag tyckte det var skitkul. Jag hade bara lust att dra ut, så jag tänkte, ja men vi gör någonting utomhus. Så jag fixar i ordning någonting och försöker pranka på något sätt utomhus i skogen, för jag vill filma ute. Och det gick ju bra. Jag failade inte, som tur var. 3000 likes sa vi, det vore fett nice om ni vill se mer. Men i alla fall, vi tar och avslutar här. Vad säger man då? Hejdå. Nej, det gör man inte. Ni får det så bra, så hörs vi i nästa video. Skrik hej då. Nej, nu blir jag besviken. Ni får det så bra, så hörs vi i nästa video. Skrik hej då. Hej då!